Här sitter jag med Jan Mild en tidig morgon efter att vi haft konferens i huvudstaden där Jan Mild har varit en av huvudtalarna. Vi tänkte passa på här nu på morgonkvisten att ha ett litet samtal så att ni även får lära känna Jan Mild som person och inte bara hans politiska uppfattningar. Så vi börjar väl direkt här med en väldigt smal fråga. Vem är Jan Mild? Ja, jag är väl en, vad kallar man väl för, SD, folket har ju någon namn för det här, jag bor på landsbygden, bondläpp är jag väl vid det här laget. Jag har i och för sig, jag är född i Stockholm, jag har bott hela mitt liv i Stockholm, fram till pensioneringen. Jag har försörjt mig genom att köra buss i huvudsak och jag har varit politiskt aktiv från det att jag var tonåring kan man säga, på olika håll. Så att jag har alltid haft politik som intresse. Och det har jag ju fortfarande. Så att det är väl det som är en del av mig mest av allt, så är det politiken. Även om jag då har, i varje fall ytligt sett, bytt inriktning. Om Expo får beskriva mig så har jag ju vandrat från att vara vänsterradikal till att bli högerextrem i nuläget. Och ja, vad ska man säga om det? Det beror ju helt på vad man lägger in i begreppen och vad som är vad. Känner du dig högerextrem? Nej, det gör jag inte. Men jag, framförallt så kan jag säga att om jag tidigare i verkligheten har betraktat mig som vänster och satt nära i att vara vänsterradikal, så känner väl jag det att begreppet vänster har fått en helt ny innebörd. Och inte bara begreppet, utan de som ska föreställa vänster är någonting helt annat än vad jag en gång ville se att jag tillhörde, alltså. För att då var ju vänster någonting att man hade ändå ett politiskt alternativ. Man ville någonting med samhället. De som idag kallar sig vänster, de är ju bara destruktiva. De ska ju motarbeta yttrandefriheten och hindra meningsmotståndare från att göra sig hörda. Det är ju, nyckelorden är ju krossa och jaga och stoppa. Alltså hela tiden negativt, va? Så att Jag skulle man nu sätta någon stämpel på mig idag, så är jag väl snarare anti-vänster då. Men jag, höger, jag vet inte. Då får man ju, jag, överhuvudtaget så är jag ju tveksam till det här med etiketterna. Va? För jag tycker de är meningslösa om man inte är överens om en innebörd av dem. Man pratar ju liksom bara förbi varandra. Va? Så att jag menar, om jag försöker inventera mina politiska värderingar nu jämfört med tidigare, så kan jag inte se att de i grunden har förändrats, alltså. Utan jag, grundläggande är ju att vi värnar Sveriges ekonomi och dess sociala sammanhållning. Och att vi har en grundtrygghet för alla medborgare i Sverige. Men det är ju ingenting som finns anledning att ändra på det. Och sen kan man kalla det vänster eller höger, det spelar ju mindre roll egentligen. Men vad kan man säga, var det som fick dig att börja engagera dig i vänstern från början? Det var SSU du började engagera dig i? Ja, det var SSU, och på den tiden var det för mig viktigt att hålla en rågång mot kommunismen. Det har alltid varit, va, mot diktatur. Så jag ville vara på rätt sida om stängslet, men inom den ramen ville jag gärna vara lite extra radikal om det var möjligt. Men jag har ju en arbetarklassbakgrund och pappa har ju varit politiskt aktiv. Inte så, jag är inte politiskt aktiv, men tillräckligt aktiv för att vara medlem då, både kommunistpartiet och sossarna. Men sen är det väl det att verkligheten själv gjorde det naturligt. När man kärnvapenhotet upplevde jag tidigt som ett stort problem. Och tyvärr så är ju det mer akut än någonsin idag. Och jag är fascinerad, med inte rätta ord, man blir förundrad över att jag kunnat trängas tillbaka i folks medvetande. Och att DN kan hetsa som de gör mot ryssarna, jag menar, utan någon saklig grund, va? Och logiken i den hetsen är ju att man vill att Sverige, nu senast Centern vill att Sverige ska gå med i NATO, alla borgerliga partierna vill att vi ska gå med i NATO utan någon vettig argumentering. Alltså det bara rullar på, precis som det här med invandringen. Det är parallellt för mig i dagsläget, om jag får säga det, så är de två stora frågorna, det är fredsfrågan och invandringsfrågan. Och Jag ser ju paralleller, vill jag säga, om jag får göra en utvikning där, mellan invandringsfrågan och fredsfrågan. För det är samma anti-intellektualism och samma
ja, man kan kalla det om man vill, antisvenskheter, för det är mot våra intressen, vår existens som folk alltså. Så att, många yngre kan nog se det som väldigt besynnerligt att välja att ansluta sig till SSU för att man har någon slags rättspatos eller att man... men det jag tänkte på var att det är inte bara SSU som är helt annorlunda utan även Sverige. Liksom, hur kan du berätta hur Stockholm såg ut när du växte upp jämfört med idag? Ja, det var ju ett helt annat samhälle, va? Och SSU, det var ju regeringspartiets ungdomsförbund, va? Så, och socialdemokratin var ju ett helt annat parti på den tiden. Det representerade i huvudsak någonting positivt. Och om man då ville stå till vänster och man inte ville vara kommunist, då var det ju SSU som fanns. Va? Och SSU var ju en stor organisation med åtminstone på pappret och 70 000 medlemmar tror jag det var. Så det var ju inte något stort steg eller någonting konstigt att gå med SSU då. Men det är klart, jag kan förstå utifrån dagens horisont så kan ju det låta väldigt konstigt. För dagens SSU är ju någonting radikalt annorlunda. Precis som socialdemokratin med Löfven i ledningen. Mm. Är ju inte alls att jämföra när vi hade Gunnar Sträng som finansminister. Va? Nej. Så att din fråga om du... Tar det en gång till då. Ja, hur det svenska, alltså hur samhället, hur Stockholm har förändrats. Jag menar, det Stockholm du växte upp i är ju säkert ett helt annat Stockholm än vad de som är 15 växer upp i nu. Ja, alltså det var ju så att det var ju etniskt svenskt samhälle. Det var ju så självklart. Så det var inte som en punkt på dagordningen överhuvudtaget när man engagerade sig politiskt att man gjorde det för svenska folkets skull. Och för andra svenskars skull. Det fanns ju ingen anledning. Jag menar, Tage Erlander, han fällde ett uttalande 1965 som många känner igen efter raskravaller i USA. Att vi svenskar lever i ett lyckligt lottat land som är rasmässigt etniskt homogena. Och det var väl ingen som studsade på det. Varför skulle de göra det? Det var ju naturligt bara konstaterande av ett enkelt självklart faktum på den tiden. Mm. Kontrasten mot USA. Och sen har man då jobbat medvetet för att skapa en motsvarande problemsituation i Sverige. Som han var så glad och så många svenskar var så glada för att vi hade sluppit. Och då kan man ju plötsligt undra, hur gick det till? Vilka var det som drev igenom det? Och varför? Med vilka motiv alltså? Och det är väl en fråga som jag egentligen fortfarande har lite svårt att hitta några bra svar på. Mm. Det finns uppenbarligen krafter som har andra intressen av oss svenskar och som inte vill oss väl. Och det blir tydligare och tydligare nu i dessa dagar med den här tsunamin, flodvågen av så kallade flyktingar. Medias nya nivåer av antisvensk propaganda. Alltså. Och där man alltså spelar medvetet på känslosträngar och vänder sig till kanske mest av allt då kvinnor, barn och invandrare för att få stöd för den här fortsatta utvecklingen. Destruktivt. Och man lurar ju folk för att i godhetens namn så driver man fram en utveckling som får raka motsatta effekter och som inte minst drabbar just de här grupperna som man nu utnyttjar för att driva på den här utvecklingen. Ja. Så att det är ju vemodigt naturligtvis. Om man läser till exempel Kevin MacDonald, han är ju mycket inne på att det är judiska grupper som har drivit fram den här idén om att varje land ska vara mångkulturellt för att de själva ska kunna flytta in och inte sticka ut. Liksom. Tittar man i tidigt 1900-tal, sent 1800-tal så var det ju till och med kravaller mot judar i Sverige. Medan då, enligt det här resonemanget som han för fram så har de propagerat för en invandring och för en mångkultur för att gynna sina egna intressen. Vad tror du om det resonemanget? Kan det ligga något i det? Ja, så det finns ju ingenting i vår erfarenhet som motsäger det utan snarare tvärtom. Om man går tillbaka till bloggen av frågor när vi startade då i början av 90-talet. Vi ville ju medverka till att få en saklig debatt som sagt. Och att vi med vår vänsterbakgrund skulle ha bättre förutsättningar än andra och medverka till det. Och att vi då var väldigt noga med att vara sakliga och själva schyssta på alla sätt. Så de skulle inte kunna hitta någonting, någon ordningsfrågor att angripa oss på.
Men vad vi väldigt snart fick erfara, det var ju redan inom ett år så kom ju medeldreven det ena efter det andra. Det dröjde inte särskilt länge ytterligare, utan 97 så var vi uppsatta på World Anti-Semitism Report. Svartlistade alltså. Det hade ju effekten i tidningens debattsidor. Det var ju inte att tänka på att vi skulle kunna få in inlägg någonstans. Och då ställde vi oss frågan, varför hamnade vi på denna lista? Jo, det visade sig då Stefan Brorsfeldt, Anders Sundholm, ordförande BGF, ringde upp honom och fick till svar att vi hade pratat om media som en ockupationsmakt och i de termerna, men vi hade ju inte använt ordet judar, och jag vet inte ens om vi var särskilt medvetna själva om den centrala rollen av judisk makt i det sammanhanget, men för honom var det helt självklart att kritiserade man svenska media, då hade man kritiserat judar. Så jag kan ju tycka att det var ju ett självmål från hans sida då. Men det var ju samtidigt sett, det hjälpte ju oss till att börja bli lite mer medvetna om det här och mer observanta på vad som hände. Och det var ju, har ju sen hänt gång på gång, va, att om man nu senast 2013 när Expo, Jonathan Lehmann, han tillhör ju den falangen, va, stämplar mig då som högerextremist. Tidigare har de ju begränsat sig till att säga att jag har en massa andra epitet. De har ju ett batteri av epiteter, men de har ju inte kallat mig högerextremist, men det gjorde han då, va. Och innan han gjorde det så var, vi har Göran Rosenberg som 96 då hade en polemik med oss, och i sak så pläderade han ju mot det här med volymer. Man kan väl inte sätta någon gräns på mängden invandring, det blev fel då. Så att hela tiden är det ju företrädare för den etniska gruppen som har gjort sig bemärkt. Alltså. Så det är ju, om man då ärligt och ihärdigt vill själv jobba i den här frågan för att motverka en felaktig utveckling, då snubblar man ju ständigt över det här. Man kan inte undgå att hamna i konflikt med de här grupperna. Alltså. Men jag menar, jag kan ju samtidigt, de vill ju gärna klistra den här termen antisemit på alla som har någon avvikande uppfattning i förhållande till dem. Och jag vill ju då, som alltid vill jag att, ska man använda begrepp så ska man ha dem definierade. Ja. Och för mig så antisemit är inte en människa som reagerar mot dåligt agerande från enskilda judar eller grupper av judar. Utan antisemit är en människa som generellt är emot alla judar för att de är judar oavsett vad de har gjort eller sagt eller tyckt. Va? Mm. Då är man antisemit, och det vill jag inte axla den rollen, aldrig någonsin. Va? Vare sig när det gäller judar eller någon annan grupp alltså. Men däremot så måste man ju hävda sin rätt att driva politisk verksamhet och opinionsbilda och säga vad man tycker är sanningar, söka fakta och så vidare. Där kan man inte backa. Mm. Och jag menar, om logiken i det här, om man verkligen om från deras sida ärligt är oroade över att det ska uppstå antisemitism, hur kan man då agera som exempelvis Billy Silberstein från SKMA, det här, ja, deras organisation mot antisemitism? Vara som prinsessan på ärten och ta varje tillfälle och angripa svenskan, och senast Björn Söder. För att Björn Söder hävdar att det existerar etniska svenskar. Mm. Jag menar, så jävla korkad är ju inte den här Willy Silverstein. Han gör sig medvetet korkad, med andra ord ohedlig, när han missuppfattar Björn Söder på det viset. Och jag känner Björn Söder från min tid i partistyrelsen 2005 i Sverigedemokraterna. Han hade ju en blogg med den här loggan, Proud Friend of Israel. Så jag menar, att framställa honom av alla människor som antisemit, jag menar, det är så absurt så det liknar ingenting. Men de har inga spärrar, de här människorna, verkar det som. Nej, men det är väl lite, jag för mig att Ahmed Rami brukar säga det, att antisemit är ju inte den som hatar judar, utan den som judar hatar. Så är det, så helt uppenbart, va. Och då är jag ju, vare sig jag vill eller inte. Ja. Ja, precis. Så, men när vi ändå har kommit in på den här frågan, för att judiskt inflytande och sånt är en fråga som du har börjat uppmärksamma sista året mer. Ja, i varje fall har jag börjat prata mer om det. Jag har kommit smygande insikter där, men man behöver ju inte alltid säga allt man vet i varje samma ögonblick som man börjar inse det. Men man kan ju liksom tänka ett varv extra och ta hänsyn till situationen när det är dags att säga vissa saker. Och nu är ju det moget att säga, att tala klarspråk i den frågan. Helt klart, va? Men vi har Barbara Spector som klassiken här, va? Som talar, alla har väl sett den, så det behöver jag inte lägga ut texten om. Men det finns många motsvarande texter och vittnesmål från framträdande judar, inte minst Göran Rosenberg nu senast tal inför riksdagens ledamöter. Så att bilden borde ju kunna vara så glasklar för vem som helst som är ärligt intresserad. Och det är någonting som
både förundrar mig och gör mig beklämd att det är så många på vår sida invandringskritiker. Vi har ju ST naturligtvis, vi har avpixlade webbsidor den ena efter den andra. Som alltså inte vill ta i det här, inte vill se det helt uppenbara. Det här är inte en sidofråga, det är en viktig fråga. Vilka som driver det här vansinnet. De måste ju för fan ställas mot, till svars för vad de håller på med. I opinionsbildningen, i debatten alltså. Jag kan egentligen inte se varför till exempel avpixlat har de här konstiga lojaliteterna. Och det blir ju lite i samma håll som stora medier, att man skärmar av sig från en del av verkligheten. Varför ska man göra det? Men varför är det så då? Är det okunnighet eller är det rädsla för att... Ja, alltså jag blir inte klok på psykologin här. Alltså, för att det rör sig om intelligenta människor och som säger väldigt bra saker i alla andra frågor, bättre än vad jag kan göra många gånger. Men ändå så har man just på den frågan, man ryggar va. Jag menar, jag gjorde det senaste för ett antal veckor sedan, jag gjorde mina fredagsbion, det vill jag gärna göra reklam för, fredagsbio.se. Jag har hunnit med 30-tal filmer och en av de bättre filmerna som inte så länge sedan, den hette Agenda Judar. Och jag hade från början problem att få nå en publik, för de flesta vet inte om att jag finns och att mina filmer finns. Men då fick jag draghjälp av den här webbsidan Exponerat som en av de stora va. Och de har hjälpt mig med många filmer, men sen ganska snart efter att jag har släppt den filmen så var det stopp där ett tag i varje fall. Så jag tolkar det som att det finns lite grann samma mekanismer här, för det finns ingen saklig grund att... Jag menar, det är ingenting i den filmen som är konstigt som någon egentligen sa kan invända mot. Va? Men jag tar ju upp det här känsliga ämnet, jag nuddar vid det alltså. Och min känsla är att det räcker att nudda vid det så drar man tillbaka sitt stöd, eller risken finns att man gör det alltså. Och det här är ju viktigt ur flera synpunkter va. Eller för det första ur yttrandefrihetssynpunkt eller informationsmångfaldssynpunkt, så är det ju viktigt att olika fakta får komma fram även i vår krets va. Vi kan inte hålla på att agera precis som de gör, fast i lite mindre skala då. Då måste man ju tänka efter själv, vad är det man håller på med, vad vill man hålla på med? Och utsätta, jag säger så här som jag sa i mitt tal. Jag vill inte få rätt om jag har fel. Det menar jag verkligen, det är en central punkt. Men alltså, våra motståndare, de har ju inte alls den ståndpunkten, utan de har ju bestämt sig för en tes som de ska driva, no matter what alltså. Ja. Och jag menar, hur får man det att funka för sig själv? Men vad fan är det man vill hålla på med? Vem vill man vara egentligen? Men det... Människor är väl olika. Ja, det kan man ju onekligen säga. Ja. Nej, det jag tänkte på, du har ju en tid... Det är väl en kortare period i och för sig, men du har ju varit medlem i VPK ett tag också. Ja. Vänsterpartiet kommunisterna. Och nu när du har börjat studera... Ja, det judiska inflytandet, du har ju läst till exempel David Dukes bok. Det måste bli någon form av intressekonflikt, eller liksom, ser du med nya ögon på Vänsterpartiet kommunisterna och överhuvudtaget marxistisk influens? Ja, jag kan väl säga det att jag väl själv egentligen aldrig varit den typen av marxist som satte etiketten marxist på mig själv. Jag aldrig kallat mig marxist för jag tänkte det var så ambitiöst och det kändes det skorra någonstans. Va? Men jag har ju velat vara vänsterradikal, jag har varit med 3 år i VPK. Och det kan jag säga, följa upp då med vad jag sa förut, att för mig var det viktigt med den här demokratigränsen. Och att det då var möjligt för mig att ta det steget, det var att jag uppfattade det som att man höll på att frigöra sig från Moskva. För att jag var mot Moskva-anknytning på det viset, alltså, helt klart. Men sen när jag gick med fick jag märka att det är högt upp i toppen. Partisekreterare hade kvar hela den här jävla mentala kopplingen till Moskva. Så att jag kände mig inte bekväm där. Jag lämnade ganska snart då, av det skälet alltså. Men det du säger om det här med judisk inflytande var ju nytt för mig när jag fick ta del av det. Det tog ett tag att smälta. Det är så. Ja, man måste ta någon tid på sig ibland och smälta när det är stora grejer. Och nu har jag väl förstått det att det är fel att prata om ryska revolutionen. Det förekom en rysk revolution i mars 1917. Men det som brukar kallas den ryska revolutionen, det vill säga oktober-november,
Det var ju för det första en kupp. Och framförallt så var det en judisk, om det nu var en revolution, så var det en judisk historia. Där 300 av 350 ledande, eller vad det var, var ju judar. Och Trotsky var ju en av dem. Så att det är klart man måste ju värdera om det här nu. Och jag vill väl passa mig för att dra längre slutsatser än vad jag känner att jag har täckning för. Va? Men en, om man säger att det är en tankeställare, så överdriver jag ju inte. Att mycket överhuvudtaget i historien har ju uppenbarligen skett. De kallar oss för foliehattar, konspirationstänkare och allt vad de vill. Men vi är inte i närheten av, ännu av hur verkligheten överträffar med råge. Allt som en annan ens kunnat tänka, verkar det som. Ibland känns det så i alla fall. Att det är alltså krafter som har en agenda och som driver igenom både krig, världskrig och nya världskrig och det ena med det andra alltså. Jag bara en sån sak som det här med att första världskriget egentligen hade kunnat sluta 1916. Varpå vi hade kunnat slippa även andra världskriget. Om tyskarnas erbjudande hade tagits emot. Nämligen fast de stod på främmande mark, så var de storsinta nog att acceptera att dra tillbaka sina trupper och låta allting återgå till hur det var från början. Men västsidan då var det här med Balfour-deklarationen, Palestina, USA-stöd och judisk makt som var inne i bilden och som åstadkom detta. Och det här har vi då inga media som lyfter fram. Varför inte det? Ja, det kanske har att göra med vilka som har makten över media, vilka som har intresse av att vi får veta det ena och det andra. Va? Det finns ju hur mycket som helst att rulla upp om man liksom intresserar sig för historien. Och det är ju någonting också, det här med att segraren skriver historien. Nürnbergrättegångarna. Vilka var det som ställdes till svars för det? Var det de som hade bombat Hiroshima eller brandbombat Dresden och Hamburg? Och det ena med det andra. Va? Så att det är så snett och så styrt. Egentligen helt uppenbart om man det minsta intresserar sig. Jag ställde ju frågan när jag gick i gymnasiet. När jag såg det här hur man hade ändrat gränsdragningen i östra. Va? En tredjedel av Tyskland blev Polens territorium. Ja, men vad tog människorna vägen? Hur fick de människorna att lämna? Va? Och man kräver inte mycket fantasi egentligen för att föreställa sig scenariot där. Va? Och det var ju grymheter och brutalitet och nya koncentrationsläger. De koncentrationsläger som vi får veta, det är ju det som där judar råkar illa ut. Då. Men jag menar, i östra Tyskland så upprättades det ju läger som motsvarade och kanske överträffade den vildaste fantasi av grymhet. Va? Och det får vi inte veta. Nej. Inte tyska folket heller, antagligen. Nej, alltså medias makt är ju enorm och det känns ju som en röd tråd i ditt engagemang i alla fall sen ni startade blogg eller frågor. Har din avsikt från början varit att försöka träda in på media, på medias zon om man säger, och har du funnits någon tanke att vi kommer konkurrera ut de här tidningarna, eller har det varit att vara ett komplement, eller hur? Nej, alltså, hur har ni sett på ert tidningsengagemang? Ja, alltså, om jag talar för min egen del på tidningsstånd, det fanns inte riktigt med agendan, utan jag kände det snarare som att vi hade en politik, det var politiska frågor som vi ville påverka, och om jag ska försöka hitta någon tråd då i mitt engagemang, så är det väl att jag blev provocerad av hyckleri och osanning. Jag tycker att den som helst som engagerar sig politiskt måste sträva efter att medverka till att sanningar kommer fram. Relevanta fakta i viktiga frågor. Alltså. Och då, vad det som då händer när man försöker jobba på det viset är att man mer och mer möts av media som fiende och motståndare. Och jag precis som många andra har jag fått göra. Det var framförallt sen jag engagerade mig i det mest kontroversiella, nämligen invandringsfrågan på 90-talet. Har jag fått göra erfarenheter som på grund av ärlighet och naivitet kan man säga. Så fått göra den här typen av erfarenheter som många fått göra. Men det var till exempel 95 var det väl jag hade hemma hos mig. Och jag sin Kent väl från Radio Stockholm, ung journalist. För då var det aktuellt på deras agenda att de skulle angripa mig utifrån min bok Lagom är bäst. Och jag var så pass naiv så jag tänkte, nu här ger jag honom allt material, jag kan öppna mig totalt och visa, han kan själv läsa vad jag skriver. Och full av förtröstan att även om man inte visste någonting från början, även om man var negativ när han kom till mig,
så skulle han ju ta intryck och ändra sig. Och då var den första den här erfarenheten. Han var ju programmerad, karljäveln alltså. Det spelar ingen roll vad jag har sagt eller någonting. Jag menar, det var ju färdigt från början. Samma grej upprepades i ganska snart när grupp från regional-tv ABC nu kom hem till mig, 4 personer. För att då hade de ett ytterligare på gång. Och jag har samma naivitet, tänkte jag, här då ser de mina kampanjmärken på kartan hemma. Hur jag har Black is Beautiful och det ena med det andra. Alla korrekta åsikter som fanns uppringa hade jag tillryggalagt, va. Tänkte, det här måste de ju se direkt. Det här, jag är ju inte den människa som de kom hit och trodde jag var. Nej, men det kom jag aldrig med. Det var ju de inte intresserade av, utan de lyckades få mig att säga någon grej som de sen kunde vinkla. Och använda ordet parasit. Jag citerade Mauricio Rojas. Han hade i en tidning skrivit om att många som kommer hit, asylsökande, är ju parasiter. Och så vill jag då säga att om jag säger samma sak, han var invandrare, han fick säga det. Jag som svensk har inte samma yttrandefrihet. Och så fick de mig göra misstaget att säga rakt in i kameran, många av dem som kommer hit är parasiter. Ja, det är klart. Då klipper vi bara det utan att hålla om sammanhanget. Va? Ja, det kommer vi också göra så. Det är bra. Ja, men sen, det var Stig Fredriksson var redaktör för det här regional-tv. Och då ville de vrida det till att jag hade sagt det här generellt om alla invandrare. Jag menar, jag kan ju fortfarande säga och mena att många av dem är det. Om man har en definition på parasit, att inte själv vilja försörja sig och inte kunna, inte vilja. Va? Och jag påpekar att jag har ju aldrig sagt det om alla invandrare. Men det var ju det de skulle ha det till. Det var deras avgörande punkt. Va? Att man får inte säga så generellt. Men jag har ju aldrig velat ha, aldrig sagt det. Det spelar ingen roll. Va? De kan tumma på verkligheten hur som helst som passar dem. Det finns fan ingen moral hos dem alltså. Nej. Och de har vi att göra med. De sitter vid makten. Va? Mm. Och då blir jag bara ännu mer provocerad. Men det, de har inte, det är inte så att de egentligen har haft rätt av att det är du som har ljugit. Att du egentligen ingick i ett hemligt nätverk som redan från början menade att nu ska vi lura folk att gå in i Sverigedemokraterna. Ni gick med i så här, Miljöpartiet och sånt för att komma från det hållet fast ni egentligen var Sverigedemokrater hela tiden. Alltså. Det var inte så. Nej. Jag har också slutat slå min fru också. Försäkra. Ja, nej, men din tid i Sverigedemokraterna är ju ändå intressant. Jag tänkte vi ska komma in på den lite grann i alla fall. För att du var ju med under några år och högt uppsatt. Bland de högsta posterna man kan ha till och med, va, utan att vara partiledare. Mm. Så till att börja med, varför gick du med i Sverigedemokraterna? Alltså bakgrunden var ju, vi hade ju hunnit starta bloggla frågor. Tidningen startade vi 94, va, och föreningen 95. Och vi hade ju en verksamhet under ända fram till 2002 kan vi säga till val. Så där vi liksom inte hade med Sverigedemokraterna att göra, utan vi körde vårt race. Men vi tog ju upp invandringsfrågan, samma fråga som SD tog upp. Men vi ville ju hålla en rågång mot dem. Framförallt därför att de var så stämplade i media och vi ville ju satsa på det kortet att vi skulle kunna bidra till en saklig debatt då, för att de skulle inte kunna stämpla oss. Men det var ju inget hinder, det gjorde de ju väldigt snart efteråt. Så det var ju naturligt att den insikten började mogna hos oss, att det var inte där skon klämde så att säga. Och samtidigt som vi mer och mer fick en bild av att bilden av Sverigedemokraterna svarade ju inte mot nidbilden. Det var nidbild i media som de hade presenterat, så det var naturligt att vi närmade oss dem. Och det gjorde vi då med den här kampanjen, signalkampanjen 2002, sände en signal till makthavarna, rösta på Sverigedemokraterna. Dels utifrån invandringspolitiken men också av demokratiska kulturella skäl så vill vi protestera mot alla de här övergreppen mot Sverigedemokraterna. Och i det valet kandiderade jag på riksdagslistan för SD. Och jag hade kunnat vara riksdagsledamot om svenska väljare hade varit lite mer insiktsfulla lite tidigare. Men hur som helst så följdes det upp av ett närmare samarbete och jag gick ju med en viss tvekan med i Stockholmsdistriktet. Det var så jävla organisatoriskt förlamat genom felaktig ledning då. Så det gav mig anledning att vara lite tvehågsen. Men så blev det i alla fall. Men i Stockholm så var vi i minoritet då, vi som försökte få någonting gjort. Och jag satt i distriktsstyrelsen som blev nedröstad hela tiden. Det var en rösts övervikt för att hela tiden stoppa varje förslag till att få igång en vettig verksamhet. Va? Och han som var ordförande förresten i ett senare skede röstade han för att jag skulle uteslutas i Sverigedemokraterna när vi hade
batalj i partistyrelsen, men det var en utvikning. Vad var det du frågade om? Ja, varför du valde att gå med? Ja, varför jag valde att gå med. Det var naturligt att gå med därför att de drev den fråga som... Ja, ungefär på grund av signalkampanjen. Samma argument kan man säga. Men hur blev jag partisekreterare? Det hade att göra med alltså falangstrider då. Att vi såg ju, det var ju söder, framförallt Skåne, som SD var starkt. Och där var en annan falang som dominerade. Förnyelsefalangen kan man kalla. Och det var ju med våra erfarenheter, mina erfarenheter från Stockholm, så var det naturligt. När jag såg chansen att få stöd från dem samtidigt som jag gav dem stöd. Så blev det då en uppdelning i två falanger. Och det, eftersom förnyarna då fick majoritet på riksdagsmötet, så blev jag invald i partistyrelsen. Eftersom jag var drivande, jag hade skrivit grundkurs för Sverigedemokrater som nu är undanstoppad. Man har uttagit ingen vad jag vet om material, studiematerial. Men det bidrog till att jag blev partisekreterare. Och under den tiden vill jag påstå att jag gjorde nog bättre ifrån mig än de flesta företrädare på den posten. Men till exempel gjorde vi, Runa Filper och jag, en turné i Norrland. Före SD var ju ny mark, vi bröt ju ny mark där och fick ju uppleva då vaktningar från AFA och ja, det ena med det andra var ganska så våldsamma och hotfulla situationer. Men polisen, både vi och polisen hade filmat övergreppen, men det hjälpte inte, de la ju ner, ingen bevis, inga möjligheter att väcka åtal mot de ansvariga. Vad är det jag vill komma fram till? Det var någonting med det här med partisekreterare. Att jag la av sig. Jag vet inte, kanske för tidigt att gå in på det. Nej, vi kan ju... för jag tror många tycker det är intressant är att du var ändå... Du medverkar ju till den kanske största förändringen i Sverigedemokraterna. I alla fall i deras moderna historia. Den historia de vill känna till. Ja. I alla fall i och med att du var med och avsatte Mikael Jansson och tillsatte Jimmy Åkesson. Ja. Känns det klokt nu i efterhand? Ja, jag kan åtminstone säga att jag känner mig väldigt kluven och tveksam. Och jag vet inte, vad jag kan åtminstone relatera det är hur jag då resonerade. Och det var ju det att jag hade 10 år med Mikael Jansson och var ju en verksamhet, rättare sagt overksamhet. Det var ju en förlamning. Man vågade ju sig inte på torgmötena, i och för sig förklarliga skäl. Man hade blivit misshandlad, grovt misshandlad. Utan att media uppmärksammar det. Och så att man kanske inte kan moralisera. Men för mig var det nödvändigt att försöka vara lite djärvare. Att försöka bryta igenom medieblockaden på något sätt. Och de här förnyarna verkar mer drivande och har bättre förutsättningar att åstadkomma det. Samtidigt så kände jag väl inte något egentligen stort förtroende för dem. Det var unga människor. De verkar väldigt självtillräckliga. Och det är... Så var det ju. Det var ju en generationsklyfta. Då. Och det var en risktagning att placera Åkesson där han gör. Men jag bidrog till att det skedde och jag vet ju att i talarstolen så sa jag till honom att han passade sig för att smälta in i tapeten. Och det tycker jag nog tyvärr att han har gjort det väldigt mycket. Och ser man idag till SD så de gör ju inte alls, har ju inte bara på situationen, de bara surfar på räkmackan kan man säga, som andra tillhandahåller genom vad de inte gör. Och, så att det är inte någon önskesituation och jag vet inte om jag gjorde vare sig rätt eller fel, men i nuläget så tycker jag det är viktigt att försöka trycka på att inte bara stödja SD kritiklöst va, utan att samtidigt formulera. Alltså det är ju ett vakuum på svensk politik. Vi skulle ju behöva ett parti som radikalare va, men ändå med en linje som går, genomtänkt linje, som går att försvara och inte halka över på en massa självmål som kan ske om man inte ser upp i onödan. Ja, det blir lite snurrigt va, men... Men invandringen är ju en sån fråga som, jag menar, det var den som fick dig att gå med i Sverigedemokraterna. Det är ju inte att, ja, man nämner ju inga andra frågor. Samarbetade ju också, eller hade i alla fall täta kontakter med Eva Bergqvist på Fri Information som ju var en moderat politiker. Ja. Medan du kom från vänsterkanten så här. Hur fungerar ett sånt samarbete? Ja, alltså det tror jag väldigt spontant från första början, både hon och jag,
hade samma grundläggande hållning. Att om hon var läkare och jag var bussförare, hon var moderat, jag var vänster. Det var snarare någonting som jag positivt i grunden, för vi hade samma grundhållning både till invandringsfrågan som ett problem och när det gäller demokratiska spelregler och respekt för varandra, för människor. Så vi hade aldrig några ens en tillstämmelse till personliga motsättningar. Tvärtom var vi uppskattade varandra. Hon stödde den här bloggen, min bok, gav reklam för den lagom är bäst och jag pushade för hennes tidning. Och jag tror vi båda såg det som en tillgång att vi hade olika bakgrund och att vi kunde mötas på det viset. Så att, det var hatet som förenade er. Ja, det var väl det. Nej, men det gäller ju även idag va, generellt. Liksom, på 60-70-talet då fanns de här var höger, var vänster, moderat, sosse, man skulle vara olika. Men det var ju ganska skruvat och i dagens perspektiv så framstår det som totalt ointressant. För att nu umgås jag ju med människor med helt andra politiska bakgrunder än mig själv, moderater inte minst. Va? Och det är ju inget problem, det är ju inte ens en antydande problem med det. Vi ser ju en ny situation med nya problem som vi tillsammans har samma grundsyn och vill i det stora hela samma sak. Mm, ja, så är det ju absolut. Och ett tillfälle där jag tycker att man verkligen såg någon form av enhet mellan allt ifrån ganska radikala nationalister till mer populistiska, väldigt... Det var för några år sedan när det gick ut ett meddelande om att du hade blivit sjuk och låg på sjukhus. Mm. Kan du berätta lite om bakgrunden där? Ja, så det var ju efter att jag hade gått i pension och flyttat upp till Dalarna. Jag flyttade upp på hösten 2008 tror jag det var. Och sen på våren 2009 så fick jag en blödning i magen som väl fortfarande ingen, i varje fall inte jag, riktigt blev klok på vad det var. Men det blev utvecklat så väldigt plötsligt väldigt allvarligt. Så att de hade svårt att stoppa de här blödningarna. Och det blev väl, tror 36 blodtransfusioner innan man från Falu lasarett skickade ambulanshelikopter på natten till Karolinska. Man försökte då, om jag förstått saken rätt, att pröva någon metod som man inte hade prövat förut, för det fanns ingen att förlora va. Och det var ju liksom med 36 påsar transfusioner av blod så når ju kroppen snart närheten av en nivå där den inte kan ta emot mer. Så jag var ju så nära att kola där, det var ju. Så att svensk sjukvård har ju räddat livet på mig där, helt klart alltså. Så jag är ju anledning att vara tacksam för det. Eller så kanske man biter sig i tungan och säger vad jag ställt till mig efter det. Och gett ut bitbok och både rena. Men den där läkaren kanske råkar i blåsved. Man vet aldrig om det blir klart. En som är skyldig. Ja. Men du mår bra idag så? Jag är ju återställd från de grejerna. Jag har även haft en annan sjukhusvända. Men jag har ju nått en ålder där många av mina jämnåriga har ju hunnit lägga av. Björn Hammarbäck dog ju nu i våras, så han var ett år yngre än vad jag var. Eva Bergqvist avled 2003, en ålder som jag passerar nu, fyller 72 i höst. Så att det är klart att om inte annat med åldern så har man ju vissa krämpor, det blir ju nästan konstigt annars. Men jag ska inte klaga, jag är igång så länge det går alltså. Mm. Ja, det tror jag glädjer många och retar andra. Ja, och jag menar en sån här evenemang jag fick vara med om i helgen. Va? Så det livar ju upp. Va? Så det är väldigt positivt för mig. För att man blir motiverad att hålla ut ett tag till. Mm. Och hur ser framtiden ut? Är det några nya planer? Eller vad lägger du fokus på framöver? Ja, fokus är nummer ett i fredagsbio. Det har det ju varit under snart ett år då, va? Och att försöka fånga upp då i 15 minuters filmer i huvudsak väsentliga aktuella ämnen, men ändå teman då varje gång. För att jag har gjort många filmer innan dess, så jag märker att man blir min egen motståndare genom att det blir så mycket filmer, så jag kan inte ens själv ha någon grepp om hur många, vilka de är och var jag ska hitta dem då. Och det är ju många andra som gör filmer, va? Bra filmer, så att jag måste hitta en liten nisch, men då får det vara det här paketet det här, och så en lätt adress att hitta till, fredagsbio. Det är nummer ett. Och sen har jag bloggen och den vill jag väl fortsätta i den takt jag orkar och hinner då. För att ständigt så får man ju idéer till teman, och jag har väl en nisch som jag känner som viktig och där är inte så många andra som konkurrerar med. Men det ska vi för sig önska att de gjorde, va? Och det gäller Ukraina och russofobin. Jag menar, jag är ju svensk och har min lojalitet med svenskar, självklart. Men jag ser ju här att det finns ju någonting som triggar mig, som du gjorde med invandringsfrågan. Det är någonting som jävla i grunden jävla falskt och fel med
den här hetsen, nu ska vi med i NATO. Ja, men vad fan håller de på med? Vilken vettig anledning finns det att vi ska gå med i NATO? Vi har inte gjort det förut, nu ska vi göra det. Vad innebär det? Ja, men vi blir en självklar måltavla för ryskt kärnvapen om det nu blir krig. Paraply, vadå paraply? Är det någon trygghet? Ja, men dessutom om man ser NATOs roll som helhet, som global terrororganisation alltså. De begränsas ju inte till Europa ens. Nu ska de vara i Afghanistan, de är överallt och provocerar och det är angreppskrig. Men hur fan kan de vara blind för det som pågår här? Jag fattar inte detta. Nej, men det känns ju som att de verkligen har jobbat länge för det här också. Men under hela, under Moderaternas eller borgarnas 8 år så har de ju monterat ner försvaret. Och sen säger de plötsligt att vi står försvarslösa, vi måste gå med i NATO. Ja. Och sen tar de hit NATO på övningar och så blir de chockade när Ryssland försöker avlyssna det. Liksom bara, nu avlyssnar de oss, vi måste gå med i NATO. Ja. Det är besynnerliga argument om man säger, och konstigt att inte fler ser det och reagerar. Ja, och jag återkommer ständigt till den här kartbilden. Hur NATOs expansion, man ser på kartan hur de flyttar närmare. Och det var ju helt i strid mot i varje fall muntliga överenskommelser. Va? Och sunt förnuft också. Från 91 när Warszawapakten försvann och Sovjetunionen kollapsade. Varför? Vems intressen är det man gagnar genom den? Man hade en gyllene chans här på avspänning och nedrustning. Spara resurser. Mm. Alla de här flyktingtsunamin vi får uppleva nu. Ja, men det är ju ett resultat av USAs krigande. Vi ser, land efter land, Afghanistan, Irak, Libyen, Syrien, precis där de har varit. Det är därifrån de här skarorna kommer nu. Va? Och så är det inte till USA de kommer till oss. Va? Vi ska ta och städa upp efter dem. Och så har Sverige då snarast varit med och hjälpt till. Vi har varit med i Libyenkriget, i bombkriget 2011 med vår JAS-plan och hittat rätt och bombat rätt. Och sen i Syrien har vi varit med och stött rebellerna, vi i Sverige alltså. Utan att så säkert många svenskar vet om det ens. Så att det är men du tror inte det kan vara att vi som svenskar, vi bor ändå i ett land som har haft fred i enormt många år. Att vi inte riktigt kan se på frågan ur samma perspektiv. Jag tänker på Adolf Ehrnrooth, finsk general. Mm. Han efter kriget så blev han en varm anhängare av NATO därför att han ansåg att Finland klarade sig inte själva i förlängningen. Mm. Så han menade ju att de måste ha en allians för att kunna stå emot då det kommunist eller sovjethotet som fanns där. Så du har ingen förståelse för de tankarna om man säger eller? Nej, i dagens läge kan jag inte se att Ryssland, men försöker göra stor grej det här med Krim, men det är ju en väldigt speciell situation. Va? Krim har ju varit ryskt kärnområde under flera sekler. Och att det uttaget då administrativt genom ingripande på Khrushchev på 50-talet fördes över formellt till ukrainska sovjetrepubliken från den ryska. Jag menar, det är ju en pappersgrej de gjorde då. Va? Så att, jag menar, det minsta inblick i verkligheten kring Krim gör att man måste till börja med avfärda det som ett exempel på rysk expansionism, tycker jag. Och det här som händer i östra Ukraina, det tycker jag är väldigt inte bara ensidigt, det är felaktigt framställt i svenska media, så att det skulle vara en rysk aggression. Det var 8 miljoner ryssar som har bott i Ukraina hela tiden. Det är dem det handlar om. Som utsätts då för bombningar. Jag menar, när under kuppen i Kiev i februari 2014 då när presidentens kravallpolis försökte värja sig mot de här gatukrigarna. Då säger Kalle Bildt att han har blod på sina händer och så har de några krypskyttar då som engagerar att skjuta på båda sidor. Alltså false flag operationer. Men då är det en sån väldig känslighet för att makten tar i för hårt. Sen så de nya makthavarna i Kiev, de skickar militärflyg och allt vad du vill, artilleri mot civilbefolkningen och mördar, driver fram flyktingströmmar, 500 000 eller mer mot Ryssland. Va? Så allt det här har ju medias svek ju monumentalt. Så. Men till din fråga så är alltså jag kan inte bedöma det som att i nuläget det finns ett hot från öster att invadera. Jag tror det är absurt helt enkelt. Men det är klart, i princip så måste man ju ändå vara vaksam alltså på det som händer. Och vår lojalitet får ju aldrig någonsin vara någon annan än med Sverige och för den delen med Finland. Och om jag får associera när det gäller Finland så
kommer jag att tänka på Mannerheim, som jag väl då var skeptisk till utifrån min vänsterbakgrund. Men sen har jag förklarat för mig hur det gick till där. I vinterkriget då med militär övermakt så lyckades Moskva då besegra Finland. Men sen då i fortsättningskriget när Hitler angrepp Sovjetunionen och Finland och ville återerövra de här områdena. Det var då hans storhet tycker jag visade sig, att han gjorde halt där vid den gränsen och gick inte vidare mot Leningrad. Utan han hade sina principer, va, och även gentemot Hitler då. Och just den här typen av att i överläge kunna hålla igen, va. Att inte, jag menar, associationerna går till många nu, va. Men jag tänker på svenska FN-soldater på Cypern som uppträdde, vad jag förstår, och mönstergillt i det stora hela. Jämför det med de här hela rebellerna beväpnade i Libyen. Alltså vilka totala motsatser, alltså utnyttjat överläge utan gräns, hur brutala som helst när de har chansen, va. Jämför med människor som man vill ska vara de som har vapen i sin hand. Jag menar, det är ett ideal tycker jag för oss då, som svenska nationella, att det är sådana vi vill vara, va. Att i en styrkeposition så är vi återhållsamma. Om det, ja, ungefär. Ja, nu blir jag nästan lite emotionell när man tänker, fan, man måste ju ha en idé, va, vad man vill sträva efter. Ja, absolut. Ryktena säger, eller artiklarna säger här nu, att det kommer bli ett stort flyktingboende alldeles väldigt nära Fredrik Reinfeldts bostad. Vill du gratulera eller beklaga? Det var nytt för mig. Jag känner ju skadeglädje. Ja. Jag är oförbehållsamt. Jag menar, vi skulle vilja ha många flyktingläger som omger honom. Ja. Och jag skulle vilja önska honom allt helvete på jorden. Alltså, ärligt, jag menar, kan inte den mannen. Han, tyvärr, så är han ganska intelligent, kompetent, drivande. Och det är en olycklig kombination när man samtidigt är en ond människa. Och jag är tveksam att använda sådana begrepp, men han kvalificerar sig, va? Verkligen. Det är en riktig ond jävel som har skapat mycket skada för Sverige. Och sen så följs det upp nu med en efterföljare som Löfven, som väl kanske inte är lika drivande och inte lika uttalat ond. Han är bara viljelös. Fladdrar omkring, alltså. Mm. De två i kombination har ju inneburit en väldigt skada för Sverige, men i botten ligger ett politiskt system som har havererat, va? Politiska system, partierna företräder ju inte oss. Nej, sannolikt inte. Så att vi måste ju, där har vi en utmaning, va, hur vi nu ska bära oss åt. Nu har vi inte tid på oss, va? Vi har inte tid att vänta på nästa val, att det ska kunna hända det ena eller det andra. Förändringen sker så galopperande snabbt nu, alltså. Så vi måste ju få, ja, vad som skulle krävas är ju någon form av folkuppror som tvingar fram att man sansar sig här. Att man får stopp på den här flyktingtsunamin och får media att på något sätt backa från det här kampanjandet. Hur det ska gå till. Ja, ut med högafflarna och ställa sig över gränsen. Ja, eller vad gör vi? Ja, det kanske är så att det lokalt måste komma fram någon slags rid i natt. Ja, alltså budkavlen får gå, va. Att det måste bli uppror eller reaktioner. Folk i allmänhet måste komma över sin rädsla. Eller om det är likgiltighet eller vad. Men de flesta svenskar på det här laget ser väl ungefär vad vi ser. Hur ska någon kunna undgå det, va. Men problemet är att någon annan ska fixa det. Och det går inte, va. Man måste själv ta ett steg och göra ett ställningstagande. Vara beredd att riskera någonting. Mm. För nu är det alltså vår existens som nation står på spel, och det är farligt. Det är bråttom, alltså. Mm. Ja, absolut. Ja, nej, du ska hem till Dalarna och jag ska hem till väst, så att vi får skiljas åt här. Men jag får tacka för en intressant intervju och hoppas att vi ses igen och får möjlighet att spela in mera samtal här. Absolut.